Hej, det här är ett viktigt meddelande som angår alla. Nyligen fick alla användare vid Vasa stad ett phishing-mail där du uppmanades klicka på en bifogad länk. Och det här ledde då till en skadesida och beklagligt många hade fyllt i sina personuppgifter. Det finns tre enkla steg med vars hjälp du kan upptäcka skademejl. Och det första är, om du uppmanas klicka, så då ska vi bli lite fundersamma. Vid Vasastads datacentral har man aldrig begärt klicka på länkar och kommer inte att be det heller, utan man uppmanar att gå till Kiva eller andra ställen där dess viktiga informationen finns. För det andra, då det kommer en länk så du kan sätta pilen på länken och du kommer att se i nedre kanten av browsern vart den här länken går. Och i det här fallet så har den gått till Brasilien. Och det är alltså någon i Brasilien som har plockat upp dina personuppgifter om du fyllt i den här blanketten. Och för det tredje, om språket är lite märkligt, om det nämns som yliopisto fast vi inte har något sånt, så ska du vara på din vakt. Här pratas det också om tietotekniikan toimisto, något sånt finns inte vid Vasa stad. Så för att undvika dessa phishing-mail så kom ihåg dessa tre steg. Om du uppmanas klicka, så klicka inte. Om länken leder till något konstigt ställe, var ännu mer på din vakt. Och för det tredje, om språket är lite konstigt, så då kan du vara ganska säker på att det här är ett phishing-mail som du inte ska göra annat med än radera och nämna om det till dina kollegor att de också ska radera det.